all about fun stuff. Men det finns en journalist på Aftonbladet som heter Annika Sundbaum Melin, bara det namnet liksom, Sundbaum, som har i min bil för att det inte ska lukta illa. Men hon skrev efter Trollhättan att man förut så var skinnskallarna så här dumma pubertetsidioter och sådär, vi brukar kalla dem för mentala kalhyggen. Men att de har blivit så intelligenta och organiserade så att nu får man inte skämta med dem längre. Och jag har märkt att de har blivit intelligenta, har ni också märkt det? Det har jag märkt, för förut kunde de komma fram så här och bara liksom, nu kommer de fram och för dialog och säger så här jävligt genomtänkta grejer. Så här, hurru, Heil Hitler. Här, ja, hej själv. Så här. Nej, men jag vet inte om jag ska svara liksom. Så här. Hurru, jag tycker inte om dig. Nej, varför inte det då? Ja, för du är svart. Jaha. Och redan det är ju genomtänkt. Liksom, så här. Man, så här, vad ska du göra av det då, har du tänkt? Slå dig gul och blå. Man säger det finns en logisk förankring plötsligt. Och de intervjuade ju några av de här skinnskallarna efter det här i Trollhättan. Och där var det också väldigt sådär. Och jag menar, det är ju farligt med invandrare. För kolla på indianerna. Alltså, de tillät invandring och nu lever de i celibat. Det finns liksom hela tiden en eftertanke. Man har liksom, och det tycker jag känns bra. De har en klubb också som heter VAM. Och det tycker jag är rätt gulligt. Därför att, eller gulligt, när jag var 15 år. Då var VAM namnet på två engelska bögar som hade en hit som heter Wake Me Up Before You Go Go. Men det var något. Nu är det någon klubb, de har någon klubb som heter VAM. Och det är inget bra namn. Det är ett dåligt namn av många andra. Först sådär vitt, ariskt motstånd. Det är ju dumt eftersom svenskar liksom mer är grisrosa egentligen än vita. Och skärt ariskt motstånd är inget bra namn heller. Förkorta skam, det går liksom inte sådär. Men då såg man ju från Trollhättan att det var dåligt när de stod där. Ge mig ett V, V. Ge mig ett A, A. Ge mig ett M, M. Vad får vi då? Tidhör. Nej, det är ju inget bra. Man märker också, förut kunde de ringa upp så här. Hör Hitler, jävla svartig. Och bara lägga på luren. Nu ringer de upp och är jävligt sådär organiserade. Åh, vi har röstat om du ska få leva eller dö. Vi var 12 stycken här som röstade. Det blev 9-4. Det är liksom en helt ny typ av logik sådär. Sen tycker jag, det är så konstigt. De byggde ju den här moskén i Trollhättan med så det började. Ni känner till den här moskén de byggde. Det var jag och två kompisar till mig, Nege Greger och Bogdan som fixar den här moskén från början. Ja, Nege Greger är, jag vet inte, kan ni som känner till Nege Greger applådera nu? Några som känner till honom? Ingen? Okej, då ska jag berätta om honom. Han har en affär ute i Rinkeby som heter Nege Gregers Närlivs. Och han är lite grann, kan man säga så här, som farsa på stan. Eller Nege på stan då, så här, som backar upp de andra invandrarna. Han hjälper dem med språk. De kommer in och säger fel, kan inte svenska, så hjälper han. De kan komma in så här. Då fittar jag vill ha en flaska blomkål. Och då finns han där så här, nej, det heter jag vill ha en blomkålshuvud. Det heter inte jag vill ha en flaska blomkål. Okej, jag vill ha en blomkålshuvud. Det går bra, har du tom glas? Den här dialogen. Och det är helt skönt, för vi har haft mycket problem med de här ungdomsgängen ute i Rinkeby. Man slåss, man bråkar med varandra liksom. Och Nege Greger säger att nu fittar, ni ska inte slåss. Om du gräver en grop på andra ska du ha en bra spade. Så det finns hela tiden någon form av ge och ta dialog. Så jag tycker det är rätt härligt. Han jobbar hårt sådär, sliter i sin affär. Han säger, du vet, man måste jobba. Den som inte jobbar ska inte heller arbeta. Och om man kastar yxan i båten får man ro som fan. Så det. Men vi fixade den här moskén, jag, Nege Greger och Bogdan. Vi var nere hos kommunalpolitikerna där i Rinkeby och sa, du fitta, vi vill ha moské. Och de bara, nej, det har vi inte råd med någon moské. Du, det är fint kommunalhus ni har. Skulle vara tråkigt om det hände någonting här, du vet. Ja, nej, men vi har inte råd att bygga. Du, om du inte bygger den moskén, vi ringer Expressen, säger du rasist. Och så bygger de moskén i Trollhättan. Och vi blattar blir ju helt övriga. Bara, ja, ny innebandyhall. Ja, men, så det är jävligt skönt. Så det är.
Ja, nej, men det är sådär. Men skit i det, de här skinnskallarna, det pågår en stor debatt nu om deras kläder, uniformslagen kallas det. Det var någon dum lärarinna uppe i Norrland som köpte nya kläder till sina skinnskallar. Ja, så nu är inte de nazister längre. Sådär, jättebra. Jag tycker det är konstigt med deras kläder här. De vill ha sina bombajackor, sina hakor och sina kängor. De snackar om att de försvarar den svenska traditionen. Då vill man väl ha folkdräkt. Jag menar, om man är svensk så vill man inte gå runt och säga thing hörn, för det är ingen svensk. Då vill man gå runt och göra svenska saker liksom. Så kå. Någonting mer svensk, jag vet, jag tycker det är konstigt. Sen så har de har alltid två märken på sina jackor. På den här står det så här, Sverige. Och så står det AIK. Ja, det är fint. De är med i vitt ariskt motstånd och så är de med i Black Army. Det är bra. De sitter ju alltid och hejar på AIK när man ser matchen. Sitter de bara, si, hej. När AIK med Leksand i hockey. Hela matchen där, si, hej. Tills Leksand gör mål. För när Leksand gör mål, då har de här Leksandsgrabbarna skrivit ihop någon hejaramsa på bygdegården. Sådär. Kuken, ballen, Leksands, ballen. Sådär. Och skinskarna blir såhär, nö! Fan vad många ord. Fan. Vi vill också ha hejaramsa. Så då måste de åka hem och tänka efter. Och vi vet ju hur det brukar gå när skinnskallar tänker efter. Då brukar de trölla fram i svart eller vitt eller striptease på TV4 och tycka grejer så här. Vi tycker inte om invandrare. Nähä, varför inte det? Det finns många anledningar. Ja, kan du säga en? Ja, jag kan säga många. Ja, kan du ta någon? Ja, vilken vill du höra? Ja, nej, men du kan få välja själv. Ja, vilken ordning vill du ha dem i? Då får man inte säga bokstavsordning för då blir han jätteledsen så och förvirrad och så. Så ta dem du tycker om. Ja, så. Tar vi in fler invandrare i Sverige så flyttar jag till ett land där de inte tar in några invandrare. Ja, men, vad fan, då blir väl du invandrare? Ska du en stryk? Nej, men alltså, åker du till Israel så blir ju du invandrare i Israel. Nej, jag kan aldrig bli invandrare. Nej, varför inte det? För att jag är svensk. Okej, nu är Israel ett rätt dumt exempel. För att Israel ger dem ju lite goa huvudet sådär. Kommer den här Yitzhak Rabin blev mördad, tycker jag var fint. Han blev mördad av en extrem jude. Vad fan är det för något? Jag menar, antingen är man väl jude eller så är man inte jude. Nej, jag är extrem jude. Ja, jag är omskuren hit upp så att jag är jävla... Vad fan är det liksom? Ja, judarna är goa. Sådär. Men... Nu ska skinnskallarna skriva hejaramsa. Och nu tycker jag vad tycker du? Alltså jag tycker så här att om de ska skriva en hejaramsa så måste de inspireras av någonting, va? Och då måste de inspireras av det de tycker bäst om, den svenska traditionen, eller hur? Wow. Det här gillar jag. Det här är svenskt. Svenskar är så här, de säger vad de tycker. Det tycker jag är härligt. Ja, men det är det som man kan säga historiskt, Dackefejden, bondeprovet. Svenskarna, de jävlar i min låda, så det är ingen lek. Det stämmer när bankmänniskorna spelar blackjack med våra sparpengar och politikerna ljuger och strått upp i ansiktet. Då gör svenskarna så här, grejer. De sätter in dagens tistel i Expressen. Liksom. Det är lite jävlar anamma på det folket alltså. Jo men då, för att kunna skriva hela så måste de ju falla tillbaka på den svenska traditionen vad gäller litteratur och sånt, eller hur? Nu vet vi att de som har skrivit barnböcker och barnvisor och sånt i Sverige, de har ju rökt jävligt mycket heroin. Jo men det kan man säga, så nu har vi Docklands, men då hade de Mårbacka liksom. De har suttit Elsa Besk och Selma Lagerlöf och Astrid Lindgren och Alice Tegner och rökt på riktigt feta jointar. Så de har suttit där och bara, fan, jag flög runt på en gås så här. I hela Sverige. Så. Astrid, du får inte somna nu. Nej, vi ses i Nangijala. De har ju rökt hasch, de har skjutit heroin. De har käkat såna små asiatiska svampar. Så bara, har du sett herr Kantarell? Ingen lek alltså. Och det är inte bara svenska, utan även svenska barnboksöversättare. De som översätter utländska böcker till svenska, de har ju rökt mycket hasch. Och det är mycket pedofiler och sånt som har översatt de här böckerna. Om man läser Nalle Puh till exempel, så är det en garanterad produkt av en pedofil. Man skulle kunna tro att det var Leif Loket Olsson som översatt den, ni vet. Sveriges enda programledare med mjölktänder under förhuden. Ja, men som om man, liksom, om man lyssnar, om man läser, har ni läst Nalle Puh? Vad är det för jävla bok? Kristoffer Robin grävde ner Nasses ollon i jorden. Och Nasse utbrast argt, var du tvungen att ta båda två? Jag menar, alltså, vad fan är det för jävla barn?
I det där trånga hålet kom jag aldrig in, sa Pu. Medan hans vän Kängrun smorde in honom med honung. Men när Pu väl pressat sitt huvud genom den trånga öppningen, så hade redan två av hans vänner där inne och väntade. Men så vad fan är det? Vad är det för jävla barnböcker? Jag vet inte vad de ska inspireras av, skinnskallar. Vi har ju så mycket goda traditioner. Min mamma ställer ut gröt till jultomten. Är det någon mer som gör det? Nej, ni spelar inte bingolotto heller. Nej, jävla lögnhansar. Men du är lite skinhead. Eller håller på att bli. Du är lite så här. Vad jobbar du med? Du har varit, vad jobbar du med? Allt möjligt. Du vet inte vad du gör med andra ord. Nej, okej. Jobbar du förmodligen på Invandrarverket? Ja, det där är ganska intressant det där med hår alltså. Därför att, hur många som har husdjur? Någon som har husdjur? Förstår du svenska? Det var intressant slips det där faktiskt. Är mönstret så eller har du psoriasis? Jätte. Har du husdjur? Nej. Hej, någon annan som har husdjur? Ingen som har husdjur? Du har husdjur? Vad har du för djur? Kanin, det är kul djur. Varför har man kanin? Samma anledning som om man skaffar hund. Det är samma anledning kanske. Nej, varför har du kanin? Du vet inte. Okej, okay, så om man skaffar hund utan att veta varför så är det av samma anledning. Själv har jag hund, det är kanonbra om man är ute och festar och röjer en kväll. Så vaknar man bakfullt på morgonen och så tänker man så här, fan jag var ute och söp hela natten. Ändå finns det en i min lägenhet som har sämre andedräkt än mig, det är skönt. Är det någon som har katt? Har du katt? Min farmor hade 4 katter som i grund och hårade och kräktes hårbollar. Gör din katt det? Så, aldrig. Är det någon som har katt som kräks hårbollar? Det är någon som är, gjorde du det när du tappade hår? Så. Nej men det är så. Nej men svenska killar, de tappar hår så här och så kammar de över. Och nu kan ju inte du kamma över längre. Så här. För oss invandrare är inte det något problem riktigt. Liksom när håret är slut på huvudet så kan vi första kamma över för att vi har så mycket hår på ryggen så vi kan kamma över. Min mamma har gjort det ser jättebra ut. Det. Jo, traditionen. Min mamma ställer ut gröt till tomten. Det är så här konstigt. Jag kan berätta varför man gör det, för det är en sån gammal fin svensk tradition. Det beror på att för många hundra år sedan så föddes en sån här lång man i Sverige som vi döpte till tomten efter platsen som huset var byggt på. Eller något. Ja. Hans uppgift var att gå omkring på gårdarna och mjölka korna och skörda gräset och kamma kaninerna och hålla fint och så. Och så tack för det så gav de snälla svenskarna honom mat en gång om året. Jag tror fan att han var småväxt liksom. Den här traditionen har ju försvunnit eller han har svultit ihjäl så att det förekommer inte lika mycket. Men det är den här traditionen som skinnskallarna faller tillbaka på när de ska skriva häramsa. Så ett år efter då sitter de i Globen igen såhär, nu har vi tänkt efter. AIK möter Leksand, 3 minuter innan andra så AIK mål mot Leksand och skinnskallarna bara fff. Men nu är det ingen vanlig hejaramsa. Nu är det inget sådär assa, brassa skit, nej. Nu har de tänkt efter. De hade en lokal på Fryshuset hos Anders Karlberg, ni vet som det är. Fryshus Goebbels. Ja men det är en fin gubbe Anders. Jag satt i en debatt med Anders Karlberg och då sa han såhär, vi bygger ju broar både du och jag. Men de broar som vi bygger på Fryshuset, de går åt båda håll. Det är fint att ha honom i debatten om Öresundsbron. Så här, vad tycker du Karlberg, ska vi bygga bron? Ja, åt ena hållet. Så att mitt i den här, det var en direktsändning på P3 och mitt i den här så kallade jag honom för fascisthora och då blev det jävla liv. Jag var tvungen att träda fram i Expressen dagen efter och alla horor om ursäkt för det där. Men de har någon lokal där, något frysfack. Där de har träffats och tänkt efter. Och den här traditionen ska de inspireras av, den här svenska knarktraditionen. Så nu sitter de i Globen och bara, nu har vi tänkt. AIK och mål och skinskarna upp mot Leksandsläken. Nu är det ingen vanlig häramsa, utan nu är det frukten utav ett år av intellektuellt samarbete på Fryshuset. Okej? Okay? Ett år av intellektuellt samarbete på Fryshuset. Ni har ingen tunnelbana. Då känner man att Sverige är på rätt väg på något sätt. I Stockholm har vi tunnelbana. Och det är mest invandrare som jobbar där, det är jävligt fint. Man kan betala med bananer i spärren och sådär.
Sen har vi, jag vet inte, ett högtalarsystem där de ropar ut stationer. Har ni tänkt på det? Visst är det bra, man kan sitta och läsa så ropar de ut såhär. Så bara, ja här bor jag, såhär, jag kan ropa. Sen kommer de på sig såhär, men så här kan vi inte ha det. Vi måste kunna höra vad som kör tjejer. Så byter de ut högtalarna, inte på alla linjer, för det hade de inte råd med, utan bara på den blåa linjen. Bra val. Jag undrar om det inte var bättre förut alltså. Nu sitter man där så bara, nästa hållplats, Tänsta. Avsugning för samtliga trafikanter. Passagerare mot Liljeholmen, påsättning på spår 8. Alltså det är... Och då får man åka taxi istället, där jobbar ju många svenskar. Det är ju ingen lek, alltså bara komma in i bilen, det är ju liksom så här. Tjena, är du ledig? Nej, jag jobbar! Här, ja. Tjena, ja, det är... Fast nu har jag skaffat körkort, så att nu åker jag inte taxi. Fan vad det är svårt att ta körkort. Det är ingen lek. Jag trodde man skulle få lära sig lite. Är det någon som går på körskola? Nej. Nej, det behöver inte. Ni åker färdtjänst. Det är lite. Ja, men man får ju inte lära sig den viktiga grejen. Man får lära sig vad skyltarna betyder. Och så jag vill lära mig de viktiga grejerna. Så här, how to look cool when you drive. Och så men han sitter bara såhär, den här skylten ser upp för älg 0-500 meter. Men så stora älgar finns det ju inte. Det är sådana här grejer som så här, uppe. Så här, står det 90 på skylten får jag köra 90. Det här är vilken idiot som helst. Det blir två i bilen får man köra 180. Alltså det är ju inga... Så hände en sån jävla fånig grej. Jag blev stoppad av polisen när jag utövningskörde. Bara såg jag. Så han stopp. Så jag sa, ja vad är det? Du stannar inte. Jag står ju här. Ja, nu ja. Ja, men det var ju nu du stoppade mig. Så det var väl bra att jag stannade. Ja, men du stannade inte förut. Nej, ja vi stod här borta i kurvan med laser och du stannade inte. När vi invandrare ser ett lasergevär, då stannar vi inte. Nej. Fan, det är som man duckar vid rödljus nästan. Alltså, det är ingen lek. Så var jag med om en god grej. På min fjärde uppkörning. Då kommer en sån kuggfråga. Vet du, sån här, kan du göra rätt tecken i rondellen? Ja, liksom. Men vad fan, det kan ju inte vara så jävla svårt att ha körkort, men jag är ju trots allt invandrare. Så jag har kört taxi i 6 år. Så. Det måste vara någonting med kulturkrockar, det är det mycket, när man läser mycket om det, man har kulturskribenter skriver om kulturkrockar. Det är ingen som vet vad en kulturkrock är egentligen, men det är många. Jag vet, en kulturkrock tror jag, det är som i Rinkeby har man öppnat en ny restaurang, det är mycket restauranger där. Det är mycket invandrare till att börja med, 84 nationaliteter i våran lägenhet. Och det blir mycket kulturkrockar, alltså. De har öppnat en restaurang som heter Lilla Eritrea. Som serverar etiopisk mat, och det tycker jag, menar, kom igen, det finns ju för fan ingen mat i Etiopien. Alltså det, men det är så jävla konstig affär, så det man kommer in så här, tjena, vad är dagens rätt? Det är ingenting! Så här, kan du, tar jag två, det är skitbra. Nej, men kulturkrockar kan ju vara andra grejer också, som det här med negergreger till exempel. Man kommer in så här, har du jordgubbar? Ja, för fan, handplockade. Hur fan ska man annars plocka jordgubbar? Alltså det, har de knäplockade jordgubbar hemma i Kenya? Liksom. Då frågar man är ju svensk, man frågar så här, är de svensk? Man vill veta om jordgubbarna är svenska, för det frågar man sig, är de svenska? Jag vet fan inte. Nej, men du måste veta om jordgubbarna är svenska. Varför det? Svenska, polska, tyska, du ska väl för fan inte prata med dem. Så, men... Sen blev ju han rånad, negergrejen, det var fint. Det kom in 3 killar, tog alla pengar och spö upp och satt en kniv i ryggen på honom. Sen fick ju krypa ner till polisen och sa, du polisfitta, kolla! Kniv i ryggen! Sydde de in honom för olaga vapeninnehav, alltså det... Men han har en bror. Neger Roger. Som gick i min klass. En blind kille, jävligt god kille. Han jävligt ambitiös kille, sådär. Gick 2 dagar i veckan över sitt teckenspråk. Det var rätt ambitiöst, men det var rätt dumt. För att när han väl hade lärt sig teckenspråk så såg han inte vad han sa. Vi frågade någon, fan, han var född blind, så han är inte jobbigt att vara blind. Men så, du vet, det kunde fan varit värre, jag kunde varit näger. Så, men han dog sen, det var rätt kul. Eller kul var det, men vi skulle paddla kanot på Öland några veckor. Det var någon sån här klassresa och han kunde inte följa med. Man kan inte ha en blind neger i kanot på Öland. Så han fick stanna hemma då. Och så kom vi hem, då hade han dött. Han hade läst ihjäl sig på en strukturtapet. Jättekonstigt var det. Ja, nej, jag vet inte. Men han berättar... Nej, men visst är det mycket sådana kulturkrockar? Jag menar, en sån god kulturkrock, det är ju TV.
Alltså, TV är ju gjort för alltså, alla roliga program är gjorda för oss svenskar. Invandrarprogram, hur kul är de? Men, kan de inte ha lite roliga invandrarprogram? Så här, det kommer flera, eller... Vem vill hem? Eller något som är liksom... Bingolotto, jag menar, det är inget program för invandrare direkt. Det har ni ju själva liksom. Så. Välkommen till Bingolotto, vem är det? Vem är med oss på tråden? Hallå fitta, det är Omar. Ja, hej på då Omar, var ringer du ifrån då? Jag ringer från Alpu. Ja, var kommer du ifrån? Jag är från Iran. Grattis, du har vunnit 50 kilo fläskkotletter. Så det är... Det är liksom, det är inget bra. Du Omar? Ja, vad är det? Jag bara skojar med dig. Det var roligt. Du, vill du blåsa i tombolatutan eller titta på ditt litet utskåpet? Då fittar vi kollaskop. Nummer 4. 4, och från Iran sa du, ja, vilken gubbe ska man hänga då? Ja, vad fan, du kan hänga Salman Rushdie. Han chansar idag. Du, Omar, ser du vad det har vunnit? Nej, jag ser ingenting för de tog min TV. Ja, du vann en röd mountainbike, vet du. Vad väl fint, kan du cykla hem på den? Nej, jag kan inte cykla. Ja, då får du träna, Omar, öva. Nej, det går inte, för jag förlorar båda benen i kriget mot Irak. Vad säger Leif Loket Olsson då? Åh, oh, men det är väl härligt? Tycker jag. Så här är fint. Ja, jag vet inte. Neger Håge berättade en sån jävla god grej. Han bodde på flyktingförläggningen ute i Rinkeby. Eller hela Rinkeby är flyktingförläggning. Fan, vi måste vara den enda skolan i hela Sverige som har rökheroin på schemat. Alltså, jag kan säga, det är ingen slump att snowboard är en innesport i Rinkeby. Alltså, fy fan, kokainet ligger liksom över hela stan här. Man kommer hem på nätterna så ligger invandrare mitt i gatan med abstinensbesvär. Och försöker då liksom sniffa i sig de här vita linjerna som man gör övergångsställe så här. Ja, det är bara invandrare. Ni vet såhär, Omar, Bogdan, Mats Wilander, Mehmet. Så. Nej, jag tror att han har kokain. Mats Wilander. Oh, yes, box. Ja, nej, jag vet, tidningen Expressen var ju taskig och sa att han har rökt cannabis också. Det tror inte jag, att han aldrig varit någon höjdare på gräs. Det har han inte varit. Men Negrobe, han bodde på flyktingförläggningen i Rinkeby. Och så berättade han så jävla god dröm. Han berättade, du vet fitta, jag bodde på förläggningen. Sen kom det en ande på mig. Och han sa, du polan, önskar tre grejer. Och jag sa, du, jag önskar ett, jag är på öde ö. Två med Cindy Crawford. Då sa det puff, sen var jag på jävla öde ö med Cindy Crawford. Då sa jag, du, då har jag en önskan kvar. Då önskar jag att jag blir ekonomiskt oberoende. Då sa det puff, och sen var jag tillbaka på flyktingförläggningen. Tack ska ni ha. Vi tar en liten paus på sådär 15 minuter och sen är det dags för Eriksen. Tack ska ni ha. Thanks for watching. Don't forget to subscribe and hit the bell button. Leave a comment below.